Ja, jag tror att jag filmar nu. Jag är inte säker. Idag ska det hända stora grejer. Niklas kommer snart hit. Och då ska vi anmäla oss till Kalmar Ironman 2014. Hej! Nu är det dags. Nu är det dags. Är du redo för att... Någonstans hoppas man lite grann. Kanske det är fullt redan. Här hänger Svelerna. cykeln. Jag har hängt här sedan i våras. Så att, Kalmar Ironman 2014. Nu trycker jag. Är man anmäld då? Satte du någon sån här tidsmål eller? 11 timmar. Så Men har du att, räknat på det? Alltså 11 timmar, är det lätt att säga 11 timmar. Har du räknat på vad det faktiskt innebär? Ja, räknat på en timme ungefär på simningen. Då har man då kvar alla 6 minuters tempo kanske. Det är 4:12. Då har man kvar 5 timmar och 48 minuter va? På 18 mil. Ja. Och vad blir det i kilometer till timmen då? 10 minuter. 18, hur många minuter är det där då? Det är 348 minuter. 60, 36. Så det är 5. Ja, just det. No, just det. Det är ju... Så jag har ingen aning om vad jag håller på med nu. Nej, jag tror du låg på Chalmers, eller? Ja, men det var länge sedan. Ja. Om man inte springer fortare än 6 minuters tempo så kommer man vara tvungen att snitta 32 på cykeln. Cykeln. Ja. Men du, en Det, annan... alltså, allvarligt talat, jag tror att 11 timmar är utmaning. Riktigt tufft alltså. Ja, jag tycker nog att hela Ironman är ganska tuff. Ja, jo. Ja, Ja, men då är då är vi anmälda. tärningen är kastad om ett år. Vet du det? Vet vi hur det har gått. Mm.